Då ska vi se, då ska vi ta och bestämma ekvationen för den här räta linjen i figuren. Räta linjens ekvation ser ut på följande sätt. Den ser ut som y är lika med kx plus m. Så där. Så M-värdet är skärning med y-axeln. Och X, eller förlåt, K-värdet här, det som finns framför Xet, det är detsamma som linjens riktningskoefficient eller linjens lutning. Alltså riktnings... riktningskoefficienten för den här räta linjen. Och Här gör jag en avläsning i figuren och ser att m-värdet det har jag där. För här skär linjen y-axeln. Värdet är där 1, 2, 3, 4. Så m-värdet är lika med 4. Sedan så tittar jag på lutningen och riktningskoefficienten k kan jag bestämma genom att titta på förändring i Y-led delat med förändring i X-led. Och Då kan jag göra en snabb beräkning att om X ökar 1 som förändringen i X-led är 1 så ökar Y-värdet med 2. Så K-värdet är 2 genom 1 som är 2. Så då vet jag vad k värdet är och jag vet vad m värdet är och då vet jag räta linjens ekvation. Den ser ut så där y är lika med och så sätter jag in mitt k värde som var 2. Och så sätter jag dit xet och så sen har jag plus och m värdet är 4. Sedan ska jag i samma koordinatsystem rita en rät linje med riktningskoefficienten k lika med minus ett. Och k lika med minus 1 betyder att om x-värdet ökar med ett steg så ska y-värdet minska. Det ska bli ett mindre. Så det ska minska med ett. Så det finns jättemånga olika linjer som uppfyller det. Jag kan ta och börja i en punkt. Vilken som helst. Jag kan börja där. Och så tänker jag mig om x-värdet ökar, ökar med 1 så minskar y-värdet minska med 1. Om x-värdet ökar med 1 så skulle y-värdet minska med 1. Om x-värdet ökar med 1 så ska y-värdet minska med 1. Ökar x-värdet med 1 så ska y-värdet minska. Ökar x-värdet med 1 så ska y-värdet minska. Då får jag ett antal punkter. Och Sen då tar jag fram min linjal som man tar med sig på nationella provet och så sen så drar jag en linje som går genom alla de där punkterna. Så, så det här är då min linje med K lika med minus 1.